Nästa föreläsning har titeln Vem rapporterar i artportalen? Och välkommen Marie Jönsson som forskar om skoglig biologisk mångfald och naturvård, men också medborgarforskning. Detta vill vi höra mer om, särskilt kopplat till artportalen. Varsågod! Tack så mycket, Paul. Hej alla! Jag ska alltså prata om vem som rapporterar i artportalen. Med det sagt så ska jag bara skrapa lite på ytan och titta på genus och ålder och bland artportalens rapportörer då över tid. Så nu blir det här upprepning, jag har hört det flera gånger idag, men artportalen är alltså då ett rapporteringssystem för arter i Sverige. Och majoriteten av alla fynd sker frivilligt och genom ideellt arbete. Artportalen har idag över 90 miljoner artfynd över många olika arter och organismgrupper. Och över 100 000 användare varje år, varav då cirka 15 000 är rapportörer, som jag kommer att prata lite mer om. Men det är också så att artportalen ryms inom ramen för vad som kallas medborgarforskning eller citizen science, som är ett globalt växande ämnesområde i världen. Och i artportalens fall så handlar det om att data och kunskap om arter samlas in och samskapas då med olika aktörer och forskare bland annat, som sedan används inom forskning som vi sett exempel på, inom miljöanalys och naturvård som vi också sett väldigt många exempel på idag, men också inom folkbildning. Ja, så att det handlar alltså om att samskapa ny kunskap med forskare någonstans i forskningsprocessen. Och i och med att det här är ett globalt växande område så är det också så att det finns väldigt höga förväntningar på medborgarforskningen. Man förväntar sig att den ska accelerera forskningsprocessen och naturvårdsarbetet genom att bidra med data i tid och rum som enskilda forskargrupper inte kan uppnå och så vidare, men också för att kunna överskrida korta projekttider. Sen är det här också att det ska leda till kunskapsutveckling hos deltagare. Öka förståelsen för arter, naturvård, forskning, hur samlar man in kunskap om arter. Om man förstår det här bättre så kanske man också är mer benägen till att ändra sitt beteende, att handla för arter och naturvård på ett annat sätt genom att man aktivt deltar. Så det är några av de förväntningarna. Det ska alltså handla om att medborgarforskningen ska närma sig forskningen till människorna. Man pratar om att det kan vara ett botemedel mot populism och faktaresistens. Att det kan handla om en mer demokratisk forskning och naturvård. Så hur ser det då ut med artportalen? Vilka människor och arter är det som rör sig i dessa stora antal? I större antal i dessa stora datamängder? Och hur ser det ut över tid? Har det någon betydelse hur utvecklingen av IT, verktyg, kommunikation och så vidare ser ut? Så det ska vi titta på lite tillsammans här nu. Så det här är alltså olika grafer för antalet aktiva rapportörer över tid. Så på y-axeln så har ni antalet rapportörer och på x-axeln tid, ungefär 15-20 år där. Och den övre blå trendlinjen, den visar alltså antalet aktiva rapportörer som identifierar sig som män. Och den undre gröna är kvinnor då, över tid. Och ja, till att börja med så kan vi se att antalet rapportörer ökar över tid. Om ni ser det så här grå, tunna, horisontella linjer också. De visar också när det har skett någon större IT-utveckling för artportalen. Och vi kan också se att IT-utvecklingen leder då också till ett ökat aktivt deltagande. Men också då som leder till mer data och så vidare. Men vi ser ju också att det är ett ganska stort glapp då. I genusglapp här. Och kvinnor är underrepresenterade inom alla organismgrupper. När det kommer till medverkan då och rapporterande. Men omfånget på de här data är ganska stort. Så om man skulle titta på de här trenderna på en logaritmisk skala eller i relation till antalet män respektive kvinnor,
då skulle vi se att det här genusglappet är ganska konstant över tid. Och att det inte vare sig blir större eller mindre i förhållande till IT-utveckling. Sen är det ju så också att, jag visar inte det här, men kvinnor, de som identifierar sig som kvinnor, generellt sett är ute färre fältdagar. Och när man är ute en fältdag så rapporterar man i genomsnitt färre arter då, per fältdag eller per dag. Jag kan säga att punkterna här är årsvisa värden, om ni undrar vad de är. Och ja, vad bygger jag det här på? Jo, ni ser ju att den här gröna linjen igen då, trendlinjen för kvinnor, alltid ligger under männens. Men sen är det ju så att ni ser att det är ganska stora skillnader på olika organismgrupper. Och störst är väl det här glappet för fåglar och ryggradslösa djur. Vi kan också se att det är en negativ trend för några organismgrupper i medelantalet arter per fältdag. Och kanske mer så i större utsträckning för kvinnor än för män. Och ja, ni kan till exempel titta på den gröna nedre linjen då för svampar, lavar, mossor och kärlväxter över tid. Mm. Sen när det kommer till ålder. Johan var redan inne, Nilsson var redan inne på det lite grann om att, så hur ser åldersfördelningen ut för Artportalens rapportörer? I den här diagrammet till vänster så ser ni ett stapeldiagram med alla åldersklasser representerade. Och där är då andelen av rapportörer för män respektive kvinnor över år. Och om man, de övre mörkblå färgerna, de är alltså yngre åldersklasser. Medan de nedre gulgröna är de äldre åldersklasserna. Och ni kan se där att de äldre åldersklasserna ökar över tid generellt. Och det speglas ju också om man tittar då i den högra grafen på medelåldern hos rapportörerna över tid som också ökar. Och, men man kan ändå se en tendens där tycker jag för kvinnor att det hoppar ner lite grann i åldersklasserna blir lite mer jämnt fördelade över tid efter Artportalen 2 lanseras runt 2013, 14, 15 där. Så ser man att de hoppar ner ett snäpp. Och även om man tittar på rådatapunkterna för för medelvärdespunkterna där så kan man ju också se att de kanske hoppar ner lite grann för kvinnor. Men inte i samma utsträckning då för män. Sen ska jag, även om jag inte kan visa det här på de här tidsskalorna så har det ju pratats mycket om de här nya IT-verktygen också. Och de senare årens nya mobila rapportering. Det finns ändå tidiga signaler på att de faktiskt lockar yngre till att medverka i större utsträckning. Men också till att rapportera mycket mer. Mm. Så spelar det här någon roll då? Data är data, eller? Eller är det så att det faktiskt gör någonting med data? Är det så att, jag menar, om vi nu vill representera samhällets olika medborgare med alla deras kunskaper och intressen och så vidare, så att det gör någonting med datamängd, artrikedom, kvalitet och så vidare som vi borde ha koll på och förstå bättre? Är det så att det gör någonting med vår gemenskap i de här communities som är runt och folkbildning och engagemang och lärande kring arter och natur? Känner alla att de har tillgång till de här communities och den gemenskapen? Är det så att kanske till och med forsknings- och naturvårdsfrågor som formuleras i de här communities kan finjusteras? Eller effekterna förstärkas om vi involverar liksom en större bredd av medborgare som ändå är vilka målsättningen? Ja, jag tycker att det är viktigt att vi som jobbar på SLU Artdatabanken får fundera lite över hur vi kan arbeta för att underlätta och engagera deltagande bland underrepresenterade grupper och yngre. Men också alla ni som jobbar ute i samhället med de här frågorna. Att det är någonting vi kan ta med oss och reflektera över i alla fall. Ja. Med det så vill jag säga tack till alla Artportalens rapportörer, användare, utvecklare och alla mina kollegor vid SLU och även Göteborgs universitet. Tack. Tack så mycket. Thank you.
Tack så jättemycket, Marie. Ja. Jag vet via Mark att vi har fått i alla fall en fråga som vi hinner med. Ja, vi har fått några frågor. Några frågor? Ja, det beror på svaren. Det beror på svaret. Oj, får jag hålla. Då ska vi börja med en enkel fråga kanske. Ser fördelningen likadan ut mellan könen när det gäller rapportering från myndigheter? Kan vi säga någonting om det? Det kan jag inte säga någonting om. Det har vi inte, vi har inte tittat på det. Jag vet inte om Johan eller någon skulle ha sneglat på det i någon annan. Men det finns jättemycket här som vi fortfarande... Vi har sökt externa forskningsmedel också för att få forska om det här. Och det är liksom ett växande forskningsfält i sig också att förstå. Vad är det som gör att medborgare vill vara med och engagera sig och lägga sin tid i det här? Så. Och sen kommer det några frågor som spekulerar lite grann i varför den här skillnaden finns. Är det ett problem i vårt system, i vårt digitala system? Är det inte bara så att män är nördigare än kvinnor och det är fler män som skådar fåglar? Ja, en del av det handlar nog om samlingsbenägenheter hos hälften av våra. Eller ja. Och sen det här med kanske liksom tävlingsmomenten. Det finns ju forskarstudier som visar att det kan vara... Att till exempel kvinnor kan inte motiveras i samma utsträckning av de delarna såklart. Men jag tror att det här är också, det är som sagt, det är ett öppet forskningsfält och vi vill gärna forska vidare på det här också tillsammans med liksom samhällsvetare och så vidare för att förstå bättre varför det ser ut så här. Jag skulle faktiskt bara vilja flika in och bara fråga. Ja. Jag antar att du har tittat på väldigt mycket av den här typen av forskning. Kan man säga att det här är något generellt för medborgarforskning? Eller är det just det här artnörderiet som verkar sticka ut med att det är så pass skiljer sig så ändå? Nej, så ambitionen med medborgarforskning är ju att vara demokratisk och nå ut till alla samhällets aktörer i så stor utsträckning som möjligt ofta. Men... Det är ju så att inom olika ämnesområden så är det framförallt högutbildade, vita, äldre män som bidrar inom medborgarforskningen. Känns som vi har hört den förr, va? Ja. Även där, ja. Ja, tack så jättemycket, Marie. Tack. Här får du en påse med lite myggbok och myggmedel. Ja. Tack så jättemycket. Tack.